professionalism i stilstudie, eller hur? Ja, ah, det ser bra ut. Underbart! Jag vet inte. Alltid lika spännande när man ska gå in i hamnen. Alltid så stressigt och sådär. Så. Vi får se. Jag ska. Ja. När vi seglade hit så var det solsken och fint. Och, ja, det är det inte riktigt längre. Vi har väl en sikt på 500-600 meter. Det blåste upp. Ligger väl på en 6-7 nu. Forskar runt om oss. Det är just nu för tillfället i alla fall. Men tack för att du har segling. Det är rätt skönt med platt läns, men ja, så kan det vara.